Här kommer han i bäckjackan. När det regnar. Då åker bäckjackan på. Men du, vi sitter still, vet du. Ja, men bra. Kan jag ta den? Ja, du får ta av dig bäckjackan. Jävla skitväder. Nej, jag har fått den av Micke. Men vad spelade du då? Jag har inte sett de nya, för det måste ju vara de absolut senaste då. Ja, det är. Jag spelar någon sån där korrupt polis. Jaha, okay. Som skjuter norrmannen. Är det en typisk Linus Wahlgren-karaktär? Senaste åren så är det pedofil, hustrumisshandlare, korrupt polis, rysk yrkesmördare. Och nu så spelar jag en hund med syrran. Så att, ja. Ja, men vad fan. Men du har ju provfilmat precis idag. Ja. Mm-hmm. Ja. Vad fick du göra? Jag skulle låtsas att jag var inne i någon gruva. Och stod och höll på med så här, borrmaskiner och allting. Och så skulle jag ha en scen med min dotter. Och, som jag är lite så här, orolig över. Ja. Ja. Hur ser du ut? Inne på ett litet kontor. Jaha, okej. Okay. Hur ser du ut när du är orolig för din dotter, Linus? Hur ser du ut då? Åh gud. Så ser det här. Jävla, det är fantastiskt. Det var också alltså, väldigt likt. Otroligt skådespeleri. Det var också likt ett litet comeface nästan. Också. Var det? Ja, men lite. Så här oroligt. Ja. Åh nej. Var det bra för dig? Var det bra? Är du nöjd? Jag vet. Var det på ömsesidig nivå? Förlåt. Nej, men det är ingen fara. Nu ringer castingagenten. Ja. Du fick det, eller du fick det inte. Nej, det är det inte. Du måste svara. Hej mamma. Vad är det med den här familjen? Det är inte klokt. Nej, sitter i en bil här och bara snackar lite. Snackar lite skit. Men Martin Björk, hon känner mig. Gör hon det? Ja, vi har ju spelat teater. Eller jag och Hassa har ju spelat teater ihop i alla fall. Vet du vem Martin Björk är? Du vet inte det. Säg inte nej. Nej, sluta då, ljuger hon. Vet du vem Martin Björk är? Ja, du vet det. Ja, men då så. Men du, apropå din mamma och pappa. Ah. Eller apropå din pappa. Ah. Jag har ju sett hans... Pingelingeling. Pingelingeling. Ja, ah. Jag ser den varje kväll. Jag vet. Det här låter ju helt sjukt. Men den råkade ju hamna på Instagram. Ah. För er som har koll, ni som kikar här. Vad tänkte du när Hasses dingeliding dinglade ut på Instagram? Jag tänkte, men snälla mamma, du kan inte filma pappa när han står naken på stranden. Framförallt inte, eller jag gör det, men fan, lägg inte ut det på Insta. Men hon bara, men jag har inte filmat pappa, jag klippte ju här. Nej mamma, det har du inte gjort, det ligger, hela jävla bilden ligger på Instagram. Ja, så. Ja. Och men jag garvar ju. De är så jävla bjussiga va. Ja. Och nu är den ju med. Nu är den ju med i showen här varje kväll så. Ja, och det var ju då jag såg den. Men ja. Hasse har ju inget att skämmas för om vi säger så. Nej. Den får han vara stolt över. Den får vara stolt över. Jag kommer ju därifrån. Ja, du, så med det sagt, Linus, du är också stolt. Jag har ju en hälsning till dig. Jaså? Ja. Hälsan Linus. Dagens video är också ett samarbete med inga mindre än Swappy. Och för er som inte har koll på dem så kan jag säga att de tar in gamla mobiltelefoner och så renoverar de dem så de blir som helt nya. I mitt lilla paket idag, där hittar vi en iPhone 13 Pro. Och jag kan säga så här, om jag inte visste att den här var begagnad så hade jag aldrig kunnat se det med blotta ögat. Så bra är deras jobb helt enkelt. Och så tänker ni så här, men hur är det med batterierna då? Ja, men självklart har de ju sett över dem också. De kommer att fungera bra. Men vill du byta till ett helt nytt batteri när du handlar på Swappy så kan du göra det. Så den här telefonen kommer alltså fungera lika bra som en ny telefon. Men det är också det som är grejen. Det är ju väldigt mycket billigare. Och så blir det ju liksom miljövänligt för du återanvänder. Och samtidigt som du köper en telefon hos dem kan du också passa på att lämna in din gamla och få lite betalt. Ni fattar, cirkeln sluts. Bra grej. 1-3 dagars leverans, 14 dagars öppet köp och en 12 månaders garanti som hänger med telefonen när du handlar på Swappy. Så in nu då och swappeli swappa med min kod Martin100 som ger dig 100 kronor i rabatt och gäller fram till 30 november. Nu går vi tillbaka till Linus Wahlgren och intervjun. Jag heter Edvin, du vet antagligen inte vem jag är, men jag är ett väldigt stort fan av dig i alla fall.
du är Sveriges sexigaste man. Men man slutar aldrig chockas över hur extremt gammal du är. För att du ser ut som att du är 25. Det är helt sjukt. Du har dragit en genetisk guldlott. Puss och kram, hoppas vi ses någon gång. Gulliga. Edvin. Ja. Nej, jag har aldrig träffat honom. Men jag vet mycket väl vem Edvin är. Ja, han är ju superhärlig. Han vill ju verkligen väldigt mycket med dig. Vill han det? Ja, det tror jag. Mm. Du är lite som hans frikort. Fan vad härligt. Han tycker du är snyggast i hela Sverige. Ja, men jag gillar Edvin. Jag tycker han har bra smak. Han är, det är ju många som har skrivit till mig, alltså aha, som vill gå på dejt med dig. Är det så? Ja. Vad är det med dig, Linus, som är så härligt? Ja, det är väl att jag är singel då. Alltså, det är inte svårare än så. Är du härlig att vara ihop med då? Ja. Så, är det? Med tanke på att jag är singel. Singel så? Nej. Och jag har en skilsmässa bakom mig, så obviously not. Det är ju alltid två, vet du. Det är inte bara, ditt fel. Nej. Det är mycket ditt fel. Ja, men inte allt. Nej. Inte allt. Nej. Och då när de frågade mig så var jag så här, jag bara, men ta någon annan som är som Ola, alltså en annan komiker eller någonting. Mm. Men de gav sig inte, bara nej, det måste funka i vår koncentration och det är bara du. Och då så till slut så blev det så. Linus, var det du som förhandlade eller var det din agent? Nej, eftersom det var med Pernilla jag typ förhandlade så kände jag, jag kan inte skicka det här till min agent. Nej. Jag får ta det själv, men jag sa det, Pernilla. Det kommer kosta. Men skulle du säga, för du har ju gjort mycket teater och såna här föreställningar, du vet ju vad folk tjänar liksom, så skulle du säga att du ändå fick mer än vad du brukar få? Jag tjänar betydligt mer än vad jag hade, vad jag brukar ha. Vi har bråkat en gång och det var typ för ett år sedan. Mm. Helt plötsligt hade vi ett bråk. Det var den här löneförhandlingen. Ja, det var löneförhandlingen. Du ska vara med i min show, fattar du den? Jag vill inte. Du fattar ju med i min show, du gör som jag säger. Finns det någon avundsjuka då? I familjen? Eller är alla bara glada när det går bra för den andra? Alltså Nicke och jag vi jobbar ju på olika, vi har inte ens samma jobb liksom. Nej. Jag var ju dock extremt avundsjuk, eller nej, det var jag inte. Han var ju min stora idol när jag var liten och han var så här popstar. Ja, och filmstjärna. Ja, IG. Ja. IG. Ja, verkligen. Det läste jag på rolllistan, du hade ju en roll där. Ja, var visst. Du Sigges, eller vad hette han? Det var han, knarkarens lillebror. Lillebrorsan? Ja. Du kommer inte ens ihåg vad han heter. Knarkaren fick han heta. Knarkare. Han hade ju en av huvudrollerna. Vad hette han då? Hette han Robban. Robban hette han. Fick ju skitmycket spö av... Sudden. Ja. De som kollade på det här. Alla bara slutade titta nu. Där stängde de av. men Pernilla har aldrig varit avundsjuk på då? Nej. Hon har ju också varit popstjärna liksom. Ja, nej. Och nu är hon ju svinrik. Ja, det är jag extremt avundsjuk på. Jag vill ju också ha liksom två hus i Spanien. Bolag som omsätter miljarder. Just det. Men å andra sidan är ju min syrra, så att jag kan ju alltid bara... Det är bättre att bo där gratis. Kan man få låna en hundring? Ja. jag är billig drift. Men någon fan skulle du ha råd med ett litet hus i Spanien, Linus? Ja, men vad fan, jag behöver ju inte det. Nej, för syrran har två. Ja, jag fattar. Alltså. Men det går ju bra för dig. Jag tycker du dyker upp i så jävla många sammanhang. Är det så? Ja, så upplever jag det i alla fall. Ja, jag tycker att du är så här, he's the shit, han är ju helt som en bakpotatis. Okej, okay, ja. Som skådis alltså. Ja. Du är ju ful så här. Jag vet. Men man kan göra mycket på film alltså, med smink och så här. Finns det någon roll som du har tackat nej till som du har ångrat efteråt? Du har aldrig tackat nej. Jag tackar aldrig nej. Jag är ju glad när de bara ringer. Har du tackat ja till någonting som du har ångrat då? Jesus. Den listan. Den är... Nej, men jag tackar dig. Vi har gjort en lång film som heter Mongolpiparen. Som kanske inte... Vänta. Visste du att den skulle heta det när du kastade också? Ja. Redan där hade jag ju funderat. Så här var det. Jag blev så jävla smickrad. Jag hade gjort hundtricket. Och man var lite så här ung, så här upcoming skådis. Ja. Och så höll de på att göra en ny långfilm.
Och det var varenda ung skådis var provfilmar för den. Mm. Jag kommer provfilmar om och om igen. Och så till slut får man rollen. Och jag bara, shit, fan, jag fick rollen. Bland alla de här skådisarna. Så får jag manuset och så bara... Oh, det handlar om en fågelskådare som hade jagade någon så här superfin fågel, ja, samtidigt som han hade en otrohetsaffär med sin tjej och sådär. Det var så konstigt. Och så läser jag och bara, nej, det här är inte bra alltså. Men så bara, vad fan, alla de här är provfilmat. Det betyder ju att det här måste ju vara bra. Ja, men tänk om de tackar nej då. Det vet, ja, men de inte. Hade inte tackat, ja, det kanske var det alla de hade tackat nej. Det var ju dikt, man åkte bara längre och längre ner på listan. Ja, det är inte tänkt så. Jag trodde det var så att jag var liksom the shit. Ja, nu fattar jag. Ja. Vilken är den bästa filmkyssen du har gjort då? Med vem? Jag har inte gjort så jäkla mycket alltså kärleksgrejer på film alltså. Nej. Alltså det är typ, nej, är du så här pedofil? Ja, det är pedofil, hustrumisshandlare, rysk jävla torped. Det är inte mycket homo då alltså. Mycket. Nej, utan men någon jävel har ju slätat. Men jag och Josefin hade väl en jävligt fin relation, kemi. Ja, hon har ju också varit ihop med på film. Du ser. Vi gjorde dock reklam för binder. Always binder. Då var vi ett par och jag tror att vi kysstes faktiskt. Ja, du ser. Nej, men Josefin och vi hade skitmysigt tillsammans när vi gjorde hundtrycket. Vi var, blev ju skitbra kompisar också. Ja. Sen var ju det, det var ju inga sexscener där. Det var ju bara hångel. Ja. Men den där mongolpiparen, ja, där har jag faktiskt en sexscen. Mongolpiparen. Mongolpiparen, ja. Det är en helt annan film. Alltså, det är så dåligt alltså. Det är så dåligt. Men där hade du en scen. Ja, vi stod och hade sex bakifrån mot en jävla raut på Gotland. Jag spelade Zimbo Gotland. Så det, de bara, var det inte fint att göra en sexscen mot en rauk? Absolut. Man var såhär, ta mig nu, det står Gotlands tjur. Kan du gotländska? Innanför ringmuren ska vi vara nakna. Dalarna, ja, men ja. Det är ju väldigt enkelt. Min bror bor i Dalarna. Peter bor i Dalarna. Var i Dalarna? Han bor i Ludvika. Stora Skäve heter det. Stora Skäve. Stora Skäve ligger utanför Borlänge. Ja, men dra åt helvete. Ja, visst. Jag gjorde ju för fan en dalmas i någon julkalender för några år sedan. Ja. Jag har gjort en dalmas när jag spelar fars. Allt blir roligare med dialekter. Mycket. Ska vi kört det här intervju på dalmas. För då hade det ju blivit roligt. Ja, verkligen. Nu är det bara seriöst och ointressant. Du är ju singel som sagt. Hur vill du helst bli uppraggad? Ja, det är nice att bli uppraggad. Är det det? Gud vad skönt att slippa göra jobbet. Men för du är ingen raggare, om vi säger så. Det ligger den här uppe. Ja, jag ska faktiskt nu efteråt jag ska hämta min trenchcoat och gå ut från stan här. Jag brukar göra en liten grej så. Det hade funkat än. Men en dag. Någon jävel kommer fastna. Hur blir det på fyllan då? Alltså otroligt pratig tror jag. Mm. Jag har svårt att gå hem alltså. Alltså, du låter som en alkoholist. Ja, det kanske är det. Det är ett annat problem. Börja dricka slattar och... Då hade jag ett partytrick som gjorde att jag kan vika ett cigarettpaket, mm-hmm, så att det blir som en gubbe. Och så när man drar i benen så åker upp en kuk. Det här hade man ju velat se, känner jag. Ja. Men det är, alltså, den är briljant. Den alltså. Är det? Ja. Fick du ligga på den? Fan att jag fått det. Sen om det var just vad det tricket. Eller det vet vi inte. Eller om det var något annat. I don't know. Jag undrar bara, har du några traumatiska minnen från att ha vuxit upp i det där huset med hela din familj? Jag trodde faktiskt att jag skulle få en lillebror en gång i tiden. Mm-hmm. Ja, för att jag hörde ljud. När jag skulle gå upp och kissa mitt i natten eller något sånt där. Okay. Eller man skulle gå in och lägga sig och sova mellan mamma och pappa. Ja. Så hörde jag jättemärkliga ljud. Men då blev jag lite glad. För att jag visste ju att när det är sånt där, då är det... Bra. Babies is coming. Ja, okej. Det kan vara så. Nej, det var så. Okej. Alltså annars gör man det. Annars gjorde de det inte. Nej, men alltså... Det var så jag fattade det. Alltså, jag var ju liten. Ja, okej. Där och då. Jag var då, kanske
sju, åtta år. Okej, okay, nu så fattar jag. Så att det var liksom så här. För jag ville bara säga så här, du vet att man kan knulla utan att göra barn, men... Ja, nej, ja nu vet jag det. Jag tänkte ändå att det var så här, okej, okay, det är kanske är en grej de har i sin familj. Nej, ska vi ha sex, då är det för att skapa liv. Nej, nej, jag är ju jättebävis, jag fattar, eller ung, jag visste ju bara att då gör man, aha, gör man det, ja. Då gör man det för att det blir barn. Och det blir barn också. Just det. Så att jag gick ju runt till alla mina kompisar och bara, jag ska bli storebror! Jag ska bli storebror! Superglad, och tiden gick, hände ingenting. Sen nästa gång jag hörde det där ljudet, då bara, you fucking liar. Det hade varit roligt om du hade gått in i den jävla lögnhalsen mitt i jakten. Hur är det att gå ut med honom? Får han extremt mycket uppmärksamhet? Alltså om du tror att min, att jag har en hög med DMs varje kväll, så då ska vi nog prata Benjamin. Det är en annan liga. Det är därför jag hänger på. Ja, det är klart att det gör. För det kommer att spilla över. Det är som så här ljudteckningen i alla hårdrocksband liksom, eller poppan. Ja. Det spiller alltid över. Ja, exakt. Men det går ju så jävla bra för alla er jävla familj nu. Jävla familj, menar jag ju inte. Men det, vad är det som har hänt? Det är som att någon har dragit ur proppen och så bara... Ja, det är inte det kul? Otroligt. Det var... Men vad sa det? Vi hade någon sån här tråd. Så var det liksom så här, Ollies restaurang låg etta på någon sån här matskribenttidning. Och samtidigt så hade Benjamin gjort så här konserthuset, konsert, Biancas bolag. Boom. Ja, och du var veckans kex i Aftonbladet. då är det klart. Då kan man lägga av. Ja. Men du, om du skulle tappa din telefon. Ja. Vad är du mest orolig för att de skulle hitta då? Jag skulle säga så här, om jag har ju så här, jag har ju, man har ju så här emergency kontakter och allting. Mm, just det. Ja. Och där står då Pernilla. Och så står det syster. Sen står det min exfru. Jessica står det. Vilket det är ju rimligt. Vi är ändå barn tillsammans. Jo. Men det står då står det assistent under henne. Och sen så står Per Andersson där. Det är den minsta personen man ska ringa om jag ligger halvdöd på gatan. Men Jessica blir ju inte jätteglad att bli kallad assistent. Nej, det är helt sjukt. Jag har inte skrivit in. Jag fattar inte varför det står eller? Så. Eller har jag gjort det? Klockan 4:30 på morgonen. Vad roligt det här. Glöm inte att gå hem till assistenten. Hon kommer undra var du är annars. Alltså, det är så märkligt. Det är väldigt roligt. Nej, jag har inga, det är inga jävla dick pics eller något sånt där som ligger här i. Nej, så att... Det räcker ju att farsans kuk är på vift. På vift där vi är. Ja. Han åker på Sverige-turné nu. För sin kuk. Alltså, ni fattar inte. Men den är med i showen. Ja. Kom och titta så får ni se. Ja, den är med i showen. Säg någonting du kan säga när du har sex, men som du också kan säga på en familjemiddag. Nu kommer jag. Ja, den kan du ju säga om du är på väg dit och tänkte du. Eller ska du säga det på familjemiddagen? Ja, men det är när jag står ute i köket. Ja, nu kommer jag. Linus, vi äter nu. Nu kommer jag. Nu kommer jag. Jag tycker annars om också den här, kan man ta lite mer? Nej, gud vad mätt jag blev. Den är också ny. Får man äta med båda händerna? Kan man bara äta med händerna? Kan man bara äta med händerna? Nej, men vi måste sluta där. Är det armsätt? Nej, verkligen inte. Nej, det var inte det. Nej, oförskämt bra. Oförskämt bra. Gud, vad skönt. Tack för att du gästade. Ja, men fan kul. Trevligt. Nej, dit, inte ta i hand. Nej. Det här är moderna grejer. Okay. Puss. Hej då.